Jaha, okej. Okay. Du vill ha mitt jobb då? Du kanske du ska sjunga då? Ja! Det är lördag, bra stämning. Jag känner för hörde jag. Det är en bar där borta så jag tar en paus. Och du löser det här bäst fan du vill. Då blir det bra. Ja, jag tar en. Jag tar med till dig. Okej, okay, coolt. Någon annan? Gin tonic? Du får ingenting. Du har inte fått 20 än. De är 17. Då ger ni inga alkohol. Okej, okay. Ni kan välja någon låt så inte han bara får för sig att spela något som är... Nej, inte fan vet jag. Fråga publiken. Hur taskig ska vi vara med han? Taskig? Okej, okay, Tommy, kör lite Shakira. Det är fel, fel. Du måste move your body, man. Checking the hip. Lite Britney Spears på istället då. How was I supposed to know? Det är ju det. Boo. Okej. Men eftersom ni var så keen att sjunga Tommy här alldeles nyss. Så tänkte jag att då vill jag inkludera er i den nästa lilla sketchen. Är ni på? Ja! Det är väldigt, väldigt enkelt. Kodordet är Tommy. Det går inte att misslyckas. Tommy! Så nu kör vi bara så här. Tommy! Tommy! Oh, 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 oh. Tommy! Oh, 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 oh.
Tommystruck på riktigt alltså. Det är jävla dåre. Hörrni, kära vänner. Det här är det som är fan är svårast. Nästan varje kväll i alla fall. Och det säger jag tack och adjö.